Välkomna hem till mig, Viktor heter jag. Idag är vi här för, eller ni är här idag för att hjälpa mig att koppla in min Victron-anläggning. Jag har solpaneler på taket och elbil och kände att det vore schysst om man kan både spara lite av solelen kanske, mata in den i batteriet och sen hämta ut ifrån batteriet de timmarna det kanske är lite dyrare ström. Så vi har Tibber som elbolag i dagsläget, vilket gör att vi har ju timpriser som fluktuerar över dagen. Så då är min tanke att förutom idag som idag när det är riktigt fina dagar så, och vi får mycket sol, så om det är lite mer mulet så kan jag ta ström från batteriet istället för att köpa in ström de timmarna när det är dyrt. För att städa upp det här lite grann nu så kommer vi att flytta in allt det här utom då huvudbrytaren. Vi ska backa ur de här kablarna, sätta dit nya tätningar så att det inte kan komma in något vatten i skåpet. Och så ska vi sätta upp de här säkringarna i skåpet innanför väggen, om man säger. Den här skruven, den var knappt dragen. Och ja, nu syns det ingenting på kabeln, om man säger. Men det är viktigt att dra anslutningarna med rätt moment. Den där var inte heller dragen. Men herregud, vem är det som har gjort det här? Jag stoppar in skruvmejseln och den bara lossnar. Shit. Ja, vad ska man säga? Suck. Då bryter vi där. Och så drar vi ur säkringarna. Vi har ju då en produktionsanläggning här också. Och då har vi ju tagit ganska mycket försiktighetsåtgärder. Vi har bland annat slagit ifrån de här omkopplarna för panelerna. Så solpanelerna är helt separerade från inverter. Vi har även slagit av arbetsbrytaren till invertern för säkerhets skull. Så då borde vi kunna jobba på ett säkert sätt med anläggningen. Det är väl egentligen framförallt för räddningstjänsten för att de ska kunna bryta solanläggningen i händelse av brand. Och att solanläggningen ska kopplas ifrån om elen försvinner till dem där. De där hålls ju uppe av en 230 volt spänning. Och försvinner spänningen så slår de igen helt enkelt. Och då blir det ingen ström från panelerna. Den här är lite kul är den. När anslutningarna på en snabb vago inte räcker till. Då stoppar man in dubbla i samma. Undrar jag om ens de här sitter ordentligt. Och jag tror att det är två olika dimensioner till och med. Det verkar sitta. Nej, men anslutningen har inte räckt till. De har 6 stycken kablar, det finns 5 anslutningar. Ja. Jag vet inte riktigt. Jag hade inte gjort så i alla fall. Hur hade du gjort då? Jag hade faktiskt monterat en ordentlig noll- och jordskena istället för att hålla på och dra på det här sättet. Inte ens att plocka bort hela jävla skiten där det sönder. Förbannade skitgrejer! Liksom, hela den här som man ska dra i så här, den är liksom bara trasig. Där. Liksom det, kolla här vad flimsiga grejer. Kunden är nyinflyttad, det är inte jag som installerar det här, jag friskriver mig. Skitgrejer, fråga vilken elektriker som helst så håller de med. Kolla liksom på de här exempelvis. Smidiga grejer att jobba med. Så rensar vi upp den här. Den här kan vi använda där inne. Vi ska sätta upp en central här. Som då ska styra allt. Liksom inkommande från mätarskåpet, utgående till huset och allt sånt där. Jag har sett att ni är duktiga på Victron-grejer. Ni har några videor uppe och jag gillade det. Och jag gillar att skylten är så himla noggrann. Mm. Så att det känns riktigt bra. Så att ja. Håll tummarna för att det här kommer bli grymt. Ja, och tyvärr så ser bilen ut så här när man har varit ute på bygge. Upp! Roadkill! Eller vänta här nu. Ursäkta röran. Jag ska ha en bits bara så att vi kan skruva lite kabelklammer. Har du en ny bil på gång? Nej, det hoppas jag inte. Den här bilen vill jag ha kvar. Jag har ju precis fått ordning på den. Jag vet att Håkan vill att jag ska ta en ny bil. Han har tittat på någon jävla transporter, kortare variant. Men kortare? Ja, jag vet inte riktigt hur han tänkte då.
Men jag säger vänligt bara nej tack. Jag behåller min Merca. Blir det en ny firmabil då ska det bli en sån här igen. Definitivt en silverfärgad. Annars får det vara. Ja, den är smutsig. Sluta gnäll. Nu ska jag göra ett litet klammerband här. Om vi byter lite plats du och jag. Mm. Så ska vi ta och klamra ut de här kablarna på väggen här. Och så ska vi sätta upp centralen sen. Jag vill ju ha dem i rätt ordning liksom. Så att de ska ju vinklas upp i centralen så här. Ska de ju. Och då vill jag ha liksom L1 ut och tillbaka. L2 ut, tillbaka. Och L3 ut och tillbaka. Så att de hamnar i rätt ordning. Men de där två lyckades ju naturligtvis ta. Och vartannat. Jag hade velat sätta elcentralen här. Men då kommer man ju inte åt arbetsbrytaren. Jag brukar börja med att försöka bygga en bild i huvudet om hur alla grejerna ska sitta. I det här fallet så får jag ju begränsa mig till den här centralen. Då kan vi börja med att hänga dit alla grejerna som ska dit och bara dubbelkolla på plats. Solcellerna, vi har 59 stycken paneler. Det är LGs 340 watts paneler. Tanken är väl egentligen att försöka klippa topparna. Så att när vi har dyra elpriser när vi köper in el så ska vi kunna använda batteripacket istället. Sen så har de här möjlighet att köra både assisting power. Så att även om vi säger att vi har 25 amperes huvudsäkring in. Och vi skulle använda mer än 25 ampere så kan vi ta ström ifrån batteripacket och putta in det i griden också, eller i nätet också, in i huset då. Vi väljer att använda batteripacket på dagen och ladda det på natten för att det är billigare för oss att köpa in elen på natten via Tibera, eftersom att det kan fluktuera ganska mycket. Så ofta så är det kanske 80 öre per kilowattimme på dagen och kanske ner till säg 20 öre på natten. När det är kallt ute och när man kör värme och allting sånt, och särskilt typ måndag till fredag, ja, men man har ju några sådana här slottar där det är liksom 7-9 på morgonen och kanske 5-7 på kvällen. Då några gånger var vi uppe i liksom 3 kronor per kilowattimme. Och det kändes så här lite för dyrt när man snittar på kanske 20-40 öre per kilowattimme normalt sett då. Så att, nej, det var det vi ville försöka kapa bort. Och sen är det ju, Victron är ju fantastiskt roliga grejer. Körde både här och sen i en ombyggd Fiat Ducato som jag har blivit husbil istället då. Om man kollar på batteripacket så var det viktigt för mig att inte ta vilka celler som helst. Det var viktigt att de inte är så brandfarliga. Litium har ju lite rykte av sig att vara ganska brandfarligt. Men därför så har jag valt att gå med Winston-celler. Just de här har jag lyckats hitta till ett schysst pris på Blocket. Annars så får man kanske köpa dem från Nederländerna eller liknande då. Eller om man youtuber på Winston-cellerna så är det en massa brandmän i Nederländerna som håller på och försöker förstöra de här på alla möjliga sätt. Sätter yxor i dem, överladdar dem, typ eldar dem och sådana saker för att se vad som händer då. Och de är väldigt stabila. Blir mest bara rök. Medan många andra litiumbatterier kan bli lite mer våldsam brand av, om man säger det. Jag kände mig ganska bekväm med att bygga svagströmmen och DC-systemet och batterisystemet. Så att det skylten är här för, och det är att hjälpa mig att koppla in AC-sidan helt enkelt. Så att vi får det uppkopplat på korrekt sätt till griden och till nätet. Jag hittade Svanströms dels via en polare men också via YouTube. Så att den här kanalen är ju perfekt för såna här grejer. Men det känns väldigt bra. Skylten är känd för att göra ett grymt jobb och göra det noggrant och fint. Så att det uppskattar vi. Eftersom den här skjuter till sånt som inte behöver tas från gatan. Ja, exakt. Så rent logiskt sett så borde den sitta efter den mätaren men före de där. Ja, ja. Så det tror jag blir korrekt. Det stämmer. Jag försöker skissa upp lite grann hur det ska byggas. Det är ganska många komponenter och de måste sitta i en viss ordning. Så nu håller jag på att skissa lite grann bara på i vilken ordning allt ska sitta. Det avsnittet där bland annat skylten var med och jobbade på en ambulansbuss. Det tycker jag var väldigt bra. Så det kändes ju väldigt bra. Det är inte många som har koll på. Alltså jag har pratat med några elbolag innan.
Men det var för att jag då inte kände till Svanströms. Men det är många som säger att nej, det där har vi ingen erfarenhet av. Vi har inte jobbat med det tidigare. Det vill vi inte ta tag i. Så det blir absolut ganska unikt och då behöver man någon med lite mer kompetens. Så, Victrons elmätare. Mm. Sen har vi solels den här enheten. Sen kommer ju till den här omkopplaren då som bestämmer om ni ska köra på via batterisystemet, via invertern. Mm. Eller om du ska gå bara på nät ut till förbrukare. Mm. Det är så jag har förstått det som att det ska köras. Mm. Sen är det ju ja, men jag och en kompis som är intresserad av det här och ja, i eftermiddag så skulle han svänga förbi innan ni åker då, så kanske vi kan bara testa och labba lite och se vad som händer om man ja, men stänger av en inverter eller ja, om någonting fallerar liksom. Och se hur vi kan gå över till någon typ av kontinuerlig drift. Det som skylten har hjälpt mig med då, jag hade en idé om att jag vill kunna göra service på det här systemet och ändå kunna ja, men, ha ström till kyl och frys och att huset fortfarande är igång. Så skylten har hjälpt till med att fixa en Hager specialbrytare som, vad heter de? Omkopplare eller vad heter de? Det är ju en reservkraftsomkopplare. Ja. Det är egentligen en huvudbrytare som består av två delar. Två separata huvudbrytare som inte går att stå till samtidigt. Så du kan antingen liksom ha den huvudbrytaren på, ha den helt avstängd, eller ha den huvudbrytaren på. Det är egentligen två huvudbrytare som sitter ihop. Och som då är mekaniskt förreglade så att man inte kan slå på båda samtidigt. Är det så att det är någonting som fallerar, då kan vi bara koppla förbi hela den här batterianläggningen och inverter och alltihopa. Och ändå få, då är det som helt som det var som innan, bara ström rakt från gatan rakt in i huset. Säg att en av de här skulle liksom sluta leverera om någon anledning. Ja. Då ser ju du det att ja, trean slocknar. Då vet du att det är den som inte levererar. Det var ju väldigt smidigt som skylten kom med som ett exempel. Att ha en liten indikator. Ja, det ser ut som en, vad heter de där modulerna? Det ser ut som en säkring. Ja, det är ju som en modulers trevägs signallampa. Och de kommer ju att ligga direkt på faserna. Så att lampa nummer 1 motsvarar fas 1. Lampa nummer 2 har fas 2. Och så vidare. Den kommer att visa om det finns, om alla tre faserna finns från elnätet. Den kommer att visa om alla tre faserna finns från Victron-systemet. Och den kommer att visa att alla tre faserna går ut till huset. Jag har ett par grejer som vi behöver inhandla. Vi ska ha några meter med 5x6 kvadrats kabel. Och sen ska vi ha lite mer RQ 6 kvadrat. Annars får ni skämmas om ni inte har det. Du stannar. Jag först. Störst först, eller vad man säger. Just den här att integrera ett Victron-system till ett hus är väldigt nytt för mig. Jag har ju bara jobbat med att på fartyg förut och då endast i enfasutförande. Det här är ju lite, det är lite nytt för mig också. Ja, nu ska vi börja sätta ihop den här. Börja koppla alltihopa. Så det är lite trådar att hålla koll på. Just nu så har vi ju det här då som ska kopplas. Och sen ska det ju förberedas för den här. För den ska ju flyttas in hit. Det ska förberedas för den här som också ska in hit. Sen har vi ju allting som är ute i mätarskåpet idag. Ska ju flyttas in hit också då. Sen ska vi ju förbereda för den här brandkårsavstängningen för solanläggningen. Så att man kan stänga av båda produktionsanläggningarna härifrån. Det ska ju styras utifrån mätarskåpet. Så att räddningstjänsten snabbt kan koppla ifrån anläggningen i händelse av brand. Ja, och lite publik här. Ja, men polaren Daniel. Måste montera den här bara. Och ställa den här. Ja, den där är viktig. Daniel Polan, han har koll på grejerna och är väl din anledning till lite varför jag ja, sitter här idag med det här skuldberget och grejer. Nej, så det är väl en modell större batteribackup för ett hus egentligen kan man säga. Så tanken är ju då att det här stora batteriet som står här, ett stort litiumbatteri. Ja, precis, det stora litiumbatteriet ska då kunna ta över huset. Och sen så kan man även klippa toppar och lite sådana saker. Så vi kommer att automatisera allting med styrsystem som sitter där bakom
bakom skylten då? Jag har ju inte alls så himla mycket koll på just funktionen och vad de ska göra de här. Nej. Utan det här är ju mitt expertisområde. Det är därför vi behöver kontakta Svanström. Vi hade väl kontakt med lite andra elektriker också innan. Sen så har jag sett de här filmerna som filmas. Så det var väl ganska naturligt val att peka lite åt skyltens håll när Viktor sa, vem ska vi ta in på det här? Ja, du frågade väl typ, vill du att det ska bli bra? Ja. Eller vadå? Ja, det var väl något sånt va? Men det har alltid varit kul att kolla på när skylten felsöker. Och det har man lärt sig mycket på, helt klart. Absolut. Så det är en typ av utbildningsfilm också som är jäkligt rolig på det sättet. Jag tror att fanserna vet varför strömskylten ska sitta på minusen. Vet ni varför den ska sitta på minusen? Jag hade sagt att det är för att strömmen går från minus till plus i ett DC-system. Jag hade nog sagt att det har med spänningspotentialer att göra. Det är för tekniskt för mig, vet du. Om du exempelvis hade satt den här på en... i ett fartyg, ja. Då är ju oftast allting i plåt. Och plåten då är ju ansluten till batterisidans negativa pol genom generatorn, framförallt på maskin. Mm. Och då vill du inte ha den här spänningssatt med 24 eller 48 volt plus. Det räcker att ramla en liten ståltråd på den så... Mm. Det blir det väldigt, väldigt varmt. Så eftersom den potentialen som är i omgivande chassi och potentialen på den här ska vara samma för att förhindra sådana grejer. Fråga på det? Nej, såklart. Jag hade kanske sagt det lite enklare, men det var okej. Sådär, och så tar vi bort den där. Ta ett annat här. Och vips så har vi fullkopplad jord. Nu har vi ju kommit en bit här. Ja, det ser ju lite rörigt ut, men det finns en ordning i röran. Jag har ju kopplat in omkopplaren då mellan inverter och nätdrift. Det är ju den här. Där väljer du liksom om du ska köra på elnät eller om du ska köra på via invertersystemet. Och nu håller jag ju på och kopplar inkommande. Och då har vi ju från mätarskåpet så ska du då komma in på, genom den här elmätaren som ska tala om då för de här enheterna hur mycket ström som går via den här. Och då ska de kompensera genom att ge mera ström till där det drar mycket. Här har vi ändhylsor i mängder. Nu ska vi ha de som är dubbla och vi ska ta och ställa om den där. Så. Anledningen till att jag brukar pressa dubbla så här. Det är ju en speciell ändhylsa för dubbla kablar. Och det brukar jag göra för att då blir det blir som en kardel som sitter då. Nu ska vi se. Så. Ja, nu sitter ju de här ihop så. Så på det sättet så sitter det ju lite bättre. Trevligt. Ja. Är det brännvin eller? Kumpa, Annie. Kumpa. Någon som vill ha lite bubbelvatten eller? Ni jobbar ju hårt. Ja, kameraman är törstig. Och du har din smaksatta. Ja. Man får väl försöka vara bra värde. Vad säger jag? Vad brukar jag säga det, Henke? Nästa rovia. Och så länge också. Ja, halva i alla fall. Då börjar det bli färdigt här. Det jag har kopplat in här då, det är ju omkopplaren som väljer om vi ska ta ström via invertrarna eller om de ska vara direkt från elnätet. Ja. Och sen har vi ju en huvudströmbrytare för invertrarna som man kan stänga av strömmen till invertrarna men fortfarande dra ström från dem så att man kan motionera batteriet. Vi kommer att vara här större delen av dagen så att har du ingenting att göra så är det bara att du tittar upp. Jag är inte i Stockholm för imorgon. Ah!
Jag tyckte du sa, jag tyckte du sa igår att du skulle upp idag. Nej, det är tisdag måndag idag egentligen. Ja, det, nej, det är tisdag idag. Mm. Okej. Okay. Ja. Ja, jag har en grej med provet att imorgon bitti, så imorgon bitti är ja. Ja, nej, för imorgon, imorgon är vi ute hos Marcus och kör hans laddbox färdig. Ja, fan vad bra. Så, men då hörs vi, då kan vi väl höra sig ikväll eller imorgon eller någonting. Är du färdig eller imorgon är du färdig med den här laddboxen? Det är jättebra. Ja, men då hörs vi imorgon då när jag är färdig med laddboxen. Det blir skitbra. Ja. Jag är imorgon bitti. Klockan 8 har jag mötet. Ja, inga problem. Men det är bara... Ja, det är inga problem. Ja. Jag, det är bara ringa om det är någonting. Ja, kör hårt. Ja, det är vi. Bra. Ciao! Ciao. Fan, vad sur han verkar vara. Vad har jag gjort den här gången, tror jag? Tränar! Nej då. Jag ska peta igenom ytterligare en kabel då, ut i mätarskåpet. Och det här är den som ska skarvas ihop med det som går ut i huset. Eftersom huset ska gå via den här centralen. Där, stopp. Tryck ner lite nu. Så ja, nu är vi igenom. Ja, ibland behöver man ju hjälp liksom, så det är ju bara så. Allting blir väldigt snyggt, så det känns bra att vi får in det i garaget istället för att ha det utanpå så här. Skylten berättade för mig tidigare att det är inte jättesmart att ha massa brytare och så vidare på utsidan i ett elskåp så här, eller en elcentral. Det kan bli fukt och annat då, så att ja, det känns jättebra att vi flyttar in allting. Ja, det är enkelt. Det är info@svanstromsel.se. Ja. Nej, men det... Ja, nej. info@svanstromsel.se. Inga problem, vet du. Okej. Tack, hej. Sköter nu, när du på högtalare. Ja, du vet du. Jag ska skicka en bild. För att pressa kabelskåp i kvadrat, har du själva pressverktyget? Vet du ifall vi har någon eller? Nej, det har vi inte. Jag brukar köra skruvvarianten. Annars får vi hyra en press. Finns det på alla alls eller bara så jävla bestämt? Den här skruvkabelskon har vi på Turinge. Det finns i flera Ahlsell-butiker också. Och även Selga. Kör hårt! Tja! Försöker alltid hjälpa sina kollegor också, naturligtvis. Han undrade om jag hade pressverktyg för 95 kvadrats kabelskor. Och det har jag ju inte. Jag brukar faktiskt inte pressa dem, utan jag brukar köra de här skruvvarianterna istället. För att? Slippa ha ytterligare ett dyrt verktyg i bilen som måste kalibreras regelbundet, framför allt. Funkar ju precis lika bra med skruvvarianterna. Nu har vi ju ström på här, bara liksom genom mätaren och genom den här brytaren för att få ström på in till huset. Medan jag kopplar in resten. Och då borde vi kunna se här nu när han drar igång solanläggningen att värdena på den här borde börja gå till negativa. Nu ska du få förklara en grej, det blir utbildning. De här bruna kablarna som du har byggt som ett McDonald's M här några gånger om, vad händer? Vad gör man? Jo, eftersom vi är i ett utrymme som inte är uppvärmt och det finns risk för kondens exempelvis, så använder man ju inte en så kallad fasskena. För att det finns då risk att kondensvatten samlas i den här skenan och då blir det kortslutning. Mm. Så därför använder man då så här kabel... bitar istället. Ja. För skulle det då droppa kondens, ja, då droppar det igenom alltihopa. Mm. Och man slipper då problemet att det samlas vatten. Och strömmen går liksom igenom dem allihopa, eller? Ja, det är egentligen som... Alltså det blir som en busbar, men... Ja, det är egentligen samma funktion som en... som en fasskena då, som vi säger till centraler. Ja.
Men det blir liksom inte att det drar för mycket för kabelarien? Nej. Utan den här kabelarien som jag använder, den är godkänd för 25 ampere. Ja. Och allting här är ju säkrat 25 ampere. Ja, totalt menar, ja. Ja, det har ju säkrat 25 ampere ute i skåpet. Ja. Allting som går via så här är ju säkrat 25 ampere. Och sen är det också så här att i centraler och mellan säkringar och så vidare, då kan det alltid gå ner ett steg i area på kabeln eftersom det är korta längder. Som ett exempel då, de här, då står det ju här 10 kvadratmillimeter. Ja. Men den är godkänd för 63 ampere. Ja, okay. Och det är inte en 10 kvadrats kabel. Utan då gör jag, de ser ut så här. Och sen viker man upp den så. Och så viker man upp den så. Och viker upp den så. Och så har vi ett upp- och nervänt McDonald's sen. Ja, men det var bra svar tycker jag. Var det acceptabelt svar? Ja, mycket bra. Ja, men, alltså, följdfrågor på detta? Ja, men, normalt sett så är man ju van att ha liksom en kabel till en förbrukare och att allting ska ha sin. Men det var ju därför jag undrade varför du kunde använda liksom en lång till. Ja, men alltså frågar man ingenting så får man ingenting veta. Vi har gjort det jobbigare än vad vi behöver för oss egentligen. Ja, alltså tack vare att vi då vill ha den här servicebrytaren, att du vill kunna koppla förbi hela Victron-systemet. Ja. Det har ju gjort att vi var tvungna att bygga lite mer avancerat. Ja, just det. Sen har ju de här lampmodulerna, om man säger, indikatorerna, de har ju inte byggt på så jättemycket teknik, om man säger, eller så mycket plats. Nej. De har ju bara fyllt ut lite grann. Vi har ju flyttat in då egentligen hela den här raden satt ju ute i skåpet förut. Ja, jordfelsbrytare och säkringar. Och... Ja. Så nu är mätarskåpet ett mätarskåp? Ja. Och, inte... och det enda vi har kvar i mätarskåpet egentligen, det är ju Wattin och... Brandmaskbrytarna. Ja, precis. Då stänger jag den där. Jag hade konstig spänning här, hade jag. Det var inte alls vad jag hade räknat med att det skulle vara. Så nu är den och... den. Så stämmer det. Och den och den. Kolla bara att de ligger på samma. Det här kändes bättre. Inga konstiga surr, ingenting. Nej. 2,28 fram där. 2,31 där. 2,31. Ingenting ut. Ingenting ut. Ingenting. Har du något ut på DC? Det borde vi inte ha. Nej. Nej. Ja, skåpet är inne i stort sett klart. Jag ska lägga in laddaren, eller billaddaren bara. Och här är det liksom färdigt just nu. Vi har beröringsskydd på, allting sitter på plats. Så nu ska vi bara på med locket. Och som ni ser så har vi ju städat upp ganska ordentligt här. Och locket ska vi se här. Där ska han vara också. Ska han vara där. Sen är det egentligen bara på med massa lock och vi ska driftsätta invertrarna. Det ska vi göra. Vi ska provköra med batteri och slå på spänningen till dem och kolla att allting funkar. Då har vi lite täckbrickor här som vi ska hänga dit. Ja, det är vanliga standardgrejer. I det här fallet så kommer de i längder om 5 moduler. Och då kan vi ju göra så här nu då, att vi markerar ut, jag ska säga 3 moduler då. Då bryter man dem så här bara, så. Med en fina kniv. Och bara jämnar av den lite grann så här, så. Och så sätter man dit den här. Sen knuffar man till dem där. Nu kommer den roliga här, som inte riktigt då är en hel modul. Utan den är ju då... nästan. Sådär. Alla nöjda och belåtna. Nu är det färdigt här. Vi ska egentligen bara dit med lite märkning här och en liten märkning där. Sen ska vi gå in till centralen där inne. Och dessutom så ska vi ta och städa lite grann här också. Det ser för jävligt ut. Jag ska byta en automatsäkring ska jag göra här. Så att jag får en som vi får in en grövre kabel i egentligen. Strömmen är tillbaka. Jag kör ju nästan bara med Quick Connect-säkringar i min bil. Så att, men nu hade vi en säkring kvar från den tidigare
från det tidigare mätarskåpet. Så då kan vi använda den. Are we part of this circus? Is it an A? Feels like a heavy burden. Någon jävla måtta på det har fått. But I can't relate. Do our actions even matter? Or is this a fate? At least now I'm feeling better. I know I'm here to stay. Won't you come outside where the sunflowers bloom? Här har jag förberett locket, snyggt och fint urklippt, alla ställena. Så, vi får se om det får plats här. Ja, vill ju vara lite städning. Det är ett sånt här som väldigt få hantverkare faktiskt gör. Och sen är det testkörning. Då börjar vi bli lite färdiga här. Vi har flyttat in då från mätarskåpet. Har vi flyttat in de här grejerna. Så att de sitter inne i garaget istället. Vi har ju monterat en omkopplare för att koppla förbi det här Victron-systemet. Om det skulle hända någonting med det. Och allting är ju ihopkopplat. Och så har vi ju lite solpaneler och grejer. Men det är ju redan igång. Men nu ska vi köra igång inverter-systemet. Och ser vi här, det börjar blinka lite lampor, lite hejvilt. Ser ut som att det är bra. Ska jag köra nästa? Ja. Och allting ser ju schysst ut så långt. Men när det håller på att starta upp. Och batterierna blinkar, va? Blinkar jättefint där inne på batterierna. Då slår vi på strömmen till inverterna. Så att de får 230 volt. Så som det är just nu så har vi ju nätspänning från gatan. Vi har spänning ut i huset, men vi har ingenting från invertrarna. Så när vi klickar igång de här nu så kommer de där att börja lysa. Det känns bra att det är du som gör det första testet. Ja. Då ska vi se, då håller de på och startar upp. Och vi fick en röd lampa där borta. Ja, nu levererar de. Nu har vi spänning från invertrarna och där. Nu kör vi buddlandning så nu laddar vi batteripacket. Ska vi komfa lite bara så att vi får upp alla fina grafer och allting i Victron-portalen. Det här känns ju bra. Mm. Riktigt bra. Allt blir så grönt. Ja, förutom ja det är lite gult faktiskt där. Ja, och rött det här. Men alla lampor som lyser betyder att allting är bra. Ja. Vi kan ju simulera ett strömavbrott också från gatan. Så du skulle ju kunna vrida av inverternas inkommande så kan man ju se att inverterna kommer att gå över automatiskt. Och då har vi ju, vad heter det, huvudbrytaren för inverterna. Och om vi slår av den här nu så klickar de där om till inverterdrift. Och de släppte ju laddningen och vi har fortfarande spänning här. Här har vi en DC-tång och den talar ju just nu om att vi drar 1,5 ampere ungefär från batteripacket. Och det är väl tomgångsströmmen på de här invertrarna. Lite sån här nördinfo som jag inte vet om vi har täckt är att från batteripacket går på varje pol plus och minus dubbla 95 kvadrat. Upp till de här från batterisidan så en ren kopparbassbar över till invertersidan där är det 70 kvadrats kabel upp till de här. Mm. Det är lite rejält kablage här. Jag är väldigt nöjd än så länge, så det ska bli jättekul att se hur det funkar live. Ja. Så vi har några dagar här, några dygn när jag får återrapportera till dig om. Ja, jag förutsätter ju dagliga rapporter. Ja, ja. Ja, men absolut, det ska du få. Får du kika tillbaka sen. Ja. Om ett halvår eller någonting, när jag har lite statistik och data och sådär. Ja. Ja, vi ska ju dra ut de här kablarna till dig. Ja, ja precis. Vi tar väl det en vända till med det sen. Ja, men då kan du få se det live när vi har komfort allting också, det är perfekt. Ja. Priken över i. Ska se om jag kan få den här att sitta rakt. Jag är nöjd. Nu åker vi hem. Nu är klockan mycket. God kväll, gott folk. Ja, vi är klara.
Nu är det dags, 7:45. Men nu har skylten åkt, allting är igång så att det ska bli kul att lära sig det här. Allting rullar, känns jättebra. Under tiden vi byggde upp det här så fick vi vara med och ställa frågor och allting sånt. Jag och kompisen Daniel då, till skylten, och han var väldigt duktig och pedagogisk på att berätta vad han gör och hur han tänker och hur det ska kopplas in då. Så att nu ska jag försöka lära sambon det här och sen ska vi bara njuta av att det funkar grymt. Det är ju faktiskt ganska ovanligt att man faktiskt har någonting att lära sig av kunden. För när en kund ringer till oss, då är det ju liksom, då vill de ju ha expertisen. Men i det här fallet så har ju kunden varit väldigt aktiv och jag har även lärt mig en hel del grejer av kunden. Inte elrelaterat, men mycket om så här växelriktare och sånt. Victrons grejer framför allt. Som jag inte hade koll på innan. Så det ska bli intressant att se hur vi kan gå vidare med en sån grej. Jag menar, det kan vara fler som vill ha såna här installationer. Och nu vet ju jag hur man kan göra dem på ett bra sätt. Så, ja. Men nu jävlar är det dags att åka hem, tycker jag. Godnatt, skylten. Det är ju godnatt. Jag är helt slut. Ja, jag med, faktiskt. Vad är klockan? 8 snart.